Uppröjningen och bärgningsarbetet efter nattens lastbilsolycka på E18 utanför Arboga tog betydligt längre tid än vad som först beräknades. Timmer och diverse styckegods, bland annat stora tunga tågaxlar, rörde till det ordentligt på vägbanan. Och först under sen eftermiddag vid 17-18-tiden trodde man att E18 skulle vara öppen för trafik igen. Thomas Reiker från Brandskadeföreningen var på plats tidigt i morse. Ja, jag var ju här klockan 5 i morse och då det är två lastbilar som har på något sätt kört ihop så att den har blivit påkörd bakifrån. Så den ena har knuffats ner i diket och den andra har gått vält åt vänster och den andra har gått åt höger. Så båda är liggande i diket och den ena är lastad med timmer. Där timmer har släppt och ligger över vägbanan och den andra lastbilen har hela skåpet och taket slagits ut så att lasten ligger kastad i diket här bakom oss. Det var vid 3:30 tiden i morse som olyckan inträffade. Av ännu oklar anledning körde lastbilarna ihop på E18 västerut mot Örebro, mellan Gräsnäs och Sätra utanför Arboga. Vissa uppgifter tyder på att den framförvarande lastbilen kan ha gjort en kraftig inbromsning. Båda förarna fick föras med ambulans till Västerås lasarett, men skadorna ska lyckligtvis ha varit av lindrigare slag. Räddningsinsatsen har gått jättebra. De har haft jättetur, chaufförerna, för att båda har ju tagit sig ur fordonet med viss hjälp, men de var talbara och blev omhändertagna av sjukvården. Sen har vi haft ett läckage med diesel och lite hydraulolja som räddningstjänsten har tagit hand om. Så att själva räddningsinsatsen har gått bra. Sen har det fått en stor påverkan på trafiken i och med att det har varit totalstopp i och med att hela vägbanan är blockerad. Påverkan vad gäller trafiken har ju varit stor och initiala rapporterna in till oss vad gällde bärgningsarbetet var 3-6 timmar. Men som sagt, det var en prognos utifrån att det skulle gå smärtfritt. Och utifrån att man har dragit ut den här prognosen nu över eftermiddagen också så är det kanske omfattande också än vad man trodde från början. Orsaken till olyckan är som sagt ännu inte klarlagd. Men en utredning har inletts av polisen och båda förarna ska ha hörts under dagen. Det här får ju gå vidare utredningsvägen nu så får vi se så att säga, om det ligger något brott bakom och i så fall vad den rubriceringen blir. Så att säga. Det får utredningen ta reda på här framöver. Nu håller man på att bärga den sista dragbilen här bakom mig. Sen har vi en hytt som ligger löst i diken som också ska bort. Och sen ska vägbanan saneras och så dikerna ska saneras. För vi har visst dieselutsläpp då, så vi ska ta bort. Båda fordonen var svenskregistrerade och från svenska företag. På något vis har de slagit i varandra. Då. Det är stora vikter så att det är enorma krafter som kommer i rörelse. Håller man avstånd och anpassar hastigheten så kan man undvika sånt här.